Vi har presenterat en drottning, Esna. Och vi har också träffat en kung i Makedonien som heter Ferus Mustafa. Vi har spelat med honom några gånger. Han är en fantastisk saxofonist och klarinettist som bor i ett hus utanför Skopje. Han åker förbi det när man åker från flygplatsen. Och då ser man en stor banderoll på vägen som är liksom 4 meter hög. Står han så här med sin saxofon. Och alla vet, i Makedonien, alla vet vem Ferus är. Alltså du kan fråga vem som helst, det är så Ferus. Han är riktig kung. Och vi fick förmånen att ta upp honom till Stockholm. Och så repade vi med honom. Och efter en vecka så var väl han hyfsat nöjd så att vi kunde åka iväg och spela. Han var ganska tuff. Jag vet att han repade kompet jättehårt på en kollo som vi skulle spela. Och han var liksom, nej, så här ska det vara. Och men tyckte vad sjutton hände? Nej, men han ändrade ackorden hela tiden. Så det var liksom inte så himla lätt att stå där. Vi är ganska, alltså vi har ju vår utbildning och vi har bakgrunder här. Och man känner liksom att det ska vara likadant. Men han tycker liksom, eller många tycker, men nu kan vi det. Nu gör vi något nytt. Så vi kan inte fastna i gamla mönster. Så. Men han har också en jättestor hit. Och den tänkte vi skulle spela nu. Det är Dada Sally. Så blir det lite olika typer, vad man nu, vad som är
gångbart. När vi har varit nere på Makedonien och Serbien så är det fråga, men kan ni spela något svenskt? Och då är det, Jens har på rätt mycket med svensk folkmusik, men vi har försökt gjort någon sådär, men det blir riktigt, aldrig riktigt, riktigt bra. Så då har vi helt enkelt tagit, vi var den största svenska exportmusiken någonsin i Sverige, ABBA förstås. Ja, så har vi tagit en låt som ABBA har gjort, och så har vi gjort om den i den här stilen. Och då kan vi säga att nu spelar vi något svenskt, fast det är ändå det här stilen. Robacci kallas det då. Yes. Ja. Nationalsång för alla romer som de har, nu stod det den 10 april 8 april, 8 april så är det nationaldag för romerna, så är det väldigt, vi tar avsluta med den. Thank you.
Thank you.